Hej och välkomna till Majas vinmagasin. Idag vill jag varna lite för att jag tror att det här kommer bli ett lite långt avsnitt. För jag ska upp till min kompis Dragan. Och han gillar både att prata mycket och att laga massor med mat. Men vi ses där uppe. Hej Dragan. Hej Maja. Tack för att jag får komma till ditt fina kök. Alltid välkommen. Hörru du, jag har förstått att du ska göra 3 stycken små rätter. Ja, det stämmer bra. Och jag har tagit med 3 viner som jag hoppas funkar. Det gör de. Vad är första rätten? Första rätten är en liten laxrätt. Alla 3 rätter är lite tänkta som något man liksom anfaller gästerna med så fort de kommer. Jag tänkte man håller det enkelt. Ni finhackar lite lax. Prima lax givetvis. Vi fuskar aldrig här. Så det här är alltså en kallrökt lax? Ja, stämmer bra. Då har vi lagt lite god rökt lax här. Så vad sa du? Det här är smetana. Ja. Som skiljer sig då från crème fraîche. Det är syrad mjölk av något slag. Alltså det är ju yoghurtfamiljen, men den är fet. Och sen kommer ärtor. Och det här har jag då, jag har bara kokat ärtorna. Och när de är färdiga så har jag stompat dem, som det som modernt heter. Jag vill ha det här konsistensen. Mm. Och det är smör i. Det är olivolja i. Det är lite finhackad lök. Skuggan av vitlök, bara lite grann. Och lite citron. Och dill, massa dill. Dillen är jätteviktig här. Mamma kokar alltid grön ärtsoppa med dill. Vad har din mamma sina rötter? I Serbien då. Aha, och där äter man grön ärtsoppa med dill. Ja, i alla fall när min mamma lagar. Det enda som saknas nu, det är lite mer syra, för ärtor är sött. Och då har jag finhackat lite citron. Som jag har ansträngt mig att få ut. Och här kan man ju faktiskt påminna gästerna om att den här maten, rätten, glaset ska ni äta igenom. Så när skeden sitter i sen, så ska den hela vägen. Så ska du få med lite av allting. Och vill man vara lite fancy, och jag är ju född fancy, så kan man ju köra någon citronskiva eller en dillkvist sådär. Dillkvist. Det är fint. Det är, klart det är som att äta en räkcocktail 1982. Till Dragans supertjusiga lax, ärt och citronsmetana kopp. Glas kanske man ska säga. Så har jag tänkt att vi ska dricka en Sauvignon Blanc. Och den här kommer från Klein Constatia, så det är lite svalare område. Ganska typisk, ja, Sauvignon Blanc, men den är lite, den är faktiskt rätt elegant. Lite gladare krusbär än klassisk liksom Sauvignon Blanc. Det är ju som man säger att Sydafrika är en blandning mellan gamla och nya världen. Det är en ganska töntig grej att säga, men det ligger något i det. Det är för att det finns en grön så här, ja, klassisk den är där. Smak. Och sen så har du lite tropiskt som nästan blir lite nyaserat. Det kommer någon ananaston nästan. Ja. Mm. Det här vinet, ska jag bara säga, det kostar 169 kronor. Nu ska vi prova det med den här lilla laxärträtten. Om man tittar på den här nu så ser man ju även hur otroligt snyggt det blev med 3 olika lager. Det här var perfekt. Alltså den här syran från citronen också. Vi har ju faktiskt också 2 rätter kvar och 2 viner, så vi får ta det lite piano här. Då har vi alltså mumsat i oss den här första rätten. Men jag tänkte Dragan, du är ju för mig barkille, glad kille och duktig på att laga mat och sådär. Men vad jobbar du med? Ja, alltså, ja, i själ och kropp har jag ju varit musiker sedan jag föddes. Men mest vad jag jobbar med nu är ju, jag driver ett litet eget företag inom friskvård. Med PT, med coachning, kost och... Man blir ju lite nervös när han säger att han är PT. Så känner jag i alla fall. Man ska bejaka matglädje. Men hörru du, nu har jag förstått att nu blir det en vegetarisk rätt. Ja, om du doftar på de här så är det som att gå in i en kafana i Belgien. Man får... Så det här är mycket från min mamma brände paprikor hemma. Man köper gula eller röda paprikor, jag körde gula nu. Hela som de är på en plåt in i ugnen på högsta värme. Du delar dem inte? Utan nej, du köper bara hela så här. Håll det enkelt. Och sen när de har blivit ordentligt brända egentligen och börjat sjunka ihop nästan, då tar man ut dem och rakt in i en plastpåse och stäng den. Då blir det värme och ånga där inne. Och då lossnar skalet. Så efter någon halvtimme så kan man bara göra så här nästan. Så åker skalet av. Och så har jag valt att lägga dem i olivolja, salt och vitlök. Så. Använd hela djuret, höll jag på att säga. Använd hela paprikan. Ja, lite paprikafrön och ingen dött av. Du vill ha med lite olja. Det ska, för den smakar jättemycket både paprika. Jag brukar ha chili ibland, men då gnäller folk på att det är starkt. Det här ser hur gott ut som helst. Bra fetaost. Jag är inte så mycket för det här vanliga små fyrkanterna. Jag rekommenderar förorten och sådana stora metallcylindrar. Och något speciellt ställe? Ja, just åk till Skärholmen. Där finns både Prisma och det här lilla stället bredvid. Jag kommer inte ihåg vad det heter nu. Känn skillnaden på gnisslig feta för 350 spänn kilot. För det är vad de här små kostar. Smakar ju bara salt och surt. Smakar. Eller hur?
75 spänn kilot. Nej. Jo. Krämig det var. Ja, eller hur? Så fetaost från Skärholmen verkar det vara. Ja. Och paprikorna hela från ugnen. Mm. Pinjenötter. Rostade. Släng i dem i en torr panna. Och bara rör runt dem tills de får lite färg. Inlagd rödlök. Lite spontant. Ja, och den här färgen tror jag kan bli jättesnygg här. Och den här syran är ju välkommen med all den här feta oljan och osten. Till de här gula paprikorna med en massa vitlök, den fina feta osten och lite syrad rödlök. Så har jag valt ett vin som heter Crystallum. Kommer från Hemelen Arde i Sydafrika. 249 kronor betalar man för den här. Det här är en av Sydafrikas bästa producenter av Chardonnay tycker jag. Gröna, lite arga äpplen. Mm. Eller hur? Jättegott. Åh, vad härligt. Den har ju en riktig så här, lite smörighet utan att bli för mycket popcorn. Den har ju en liten fetma som den ska ha. Oh, nästan ja. Den här baconiga. Smaka nu ihop med käket och se till att få med allting på gaffeln. Jag menar alltså, det här är så jävla gott. Skål! Okej, rätt två färdig. Ja! Rätt tre på gång. Jag ser jättemycket fram emot nästa rätt. Ja, nu börjar jag bli lite sådär lagom mätt. Men vi har ju en rätt kvar. En korvrätt, fast inte korven utan själva inkråmet då som vi använder. Och jag har ju pådyvlat dig en chorizo som jag inte hade provat innan. Den har du alltså då, du har tagit ut, du har sprättat, tagit ut. Och så med lök då, så stekt. Den hade en lite rökig touch och väldigt hög fin syra. Salta inte det här. Det exploderade en trend i Stockholm. Alltid servera chips med löjrom och gräddfilare var. Så här bara. Ja. De går att göra med landdjur också. Tycker det är härligt när du uttrycker dig med ordet landdjur. Och i det här fallet är det en gris. Man lägger upp chipsen. Ja. Inga konstigheter. Alltså kött, chips, det är det nya svarta. Nu är det nu black. Vi skiter i löjrommen och kör grisen istället. Det här är crème fraîche och så ungefär 20% av den här mängden är olivolja i som jag har bara blandat ut. Det här är ju otroligt elegant. I all sin enkelhet. Jo, men man kan alltid dölja allt under hackat persilja, vilket snart ska jag göra. Oj, vad fint. Mm. Då har jag tagit med ett väldigt unikt vin till Dragans köttchips. Roodeberg Vision. För ett år sedan ganska precis så var det ett antal människor som tävlade i olika lag. Och den som gjorde den bästa blenden, enligt vinmakaren på Roodeberg, fick också buteljera ett antal Magnumflaskor. Så det finns bara på Magnum? Finns bara på Magnum. Cool. 259 kronor på dubbelt format helt enkelt. Mm, precis. Lika mycket Cabernet som det är Shiraz. Okej. Okay. Sen är det lite Petit Verdot. Och så är det en gnutta Petit Syrah. Men fin. Nästan lite västra sidan. Men den är stram på ett nice sätt. Det här var superbra. Mm. Damn, that's nice. Klein Constatia Sauvignon Blanc. 169 kronor. Bedårande Crystallum. Det gillade du, Dragan. Ja, det var jättegott. The Agnes. Supergott också. Tunga, härliga Roodeberg Vision. 259 kronor. Magnumflaska. Den här kavalkaden av tre fantastiska rätter. Sjukt mycket tack för det. Det var trevligt, faktiskt. Det var på tiden att vi gjorde något. Skål. Skål. Mm. Snyggt, Bertas. Efter alla dessa år med vin, ändå lyckas man. Rödvin på... Tur att det där var i slutet på inspelningen.